Jaha, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video. Den här videon kommer bli lite speciell. Vi ska reagera på andra halvlek här utav Häcken och Göteborg. Det står för nu läget 1-1. Vi var på en supportkanalen inspelning. Vi brukar ha det på måndagar, men kände i halvtid här att nu när det ändå står 1-1 så vill jag hit och kolla andra halvlek. Och jag citerar farsan när jag säger så här: det är en bra match som har spelats här inledningsvis i första halvlek. Och det kan jag tänka mig, det är ett derby och det är 1-1 då Häcken hade redan via Larsen ett fint avslut där, och sen så gör också Nordin ett fint avslut också. Men inte bara den här matchen som spelas idag, utan det är ju också Hammarby Värnamo, det står 0-0 för tillfället, och Degerfors Varberg, en match som på förhand man kanske inte tycker är speciellt intressant, men håller man på AIK så är det en väldigt viktig match, för om det blir nu som det ser ut att Varberg vinner så ligger AIK sist. De visar det nämligen, och jag kan dra upp den här till alla er som vill njuta lite, ni som inte håller på Gnaget, så får ni se där att nu läget ligger AIK sist med lägst poäng. Jag tror att man har gjort exakt lika många mål som Varberg också. Är det Värnamo som har gjort så lika få? Jag tror det, jag kan lägga upp det här också om jag är helt ute och cyklar. Det är i alla fall tre lag, Varberg, AIK ett till, som har 7 gjorda mål. Och det är alltså lägst i Allsvenskan. Och är det en jobbig period just nu vi AIK sitter i? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi har satt oss själva i den situationen. Nu gäller det att vi också tar oss ut den. Jag har väldigt svårt att se det i nuläget, men jag tror att det är sommarfönster, ett litet uppehåll, någonting mer än att vdn lämnar måste ske för att det här ska kunna bli bättre. Men just nu är det väldigt jobbigt, och allt pekar på att det kommer bli superettan säsong. Och det är, jag kan fortfarande inte ta in det, bara det är därför jag smågarvar lite. Men det är ju så det ligger till för nuläget, och jag har väl inga jättekommentarer på det mer än att det suger, och vi ska försöka ta oss från den här situationen. Det är allt som den här säsongen handlar om nu. Att överleva kontraktet. Nu gjorde Värnamo 1-0 mot Bayern. Engvall, gamla Djurgården i Göteborgen, stänker dit den. Hammarby är också en stor kris om de skulle torska här på hemmaplan. Och med det där sagt, jag måste kolla nu hur det såg ut. Jag hann inte ta en screenshot. Värnamo har gjort 8 mål nu. De lämnar lägst gjorda mål efter 10 matcher. Och nu är det bara Varberg och AIK som har lägst mål, det vill säga 7 styckna. Varberg kan också idag göra ett till mål, vilket gör att de lämnar den posten också. Så det är AIK sist i ligan, har minst gjorda mål, inte minst eller högst insläppta dock, vilket är kul. Det är Degerfors som är ganska överlägsen där med 27. Men nej, det ser ju inte just ut alltså. Och skulle Göteborg gå och vinna här så blir det ju en väldigt jobbig scen, med tanke på att de rycker ifrån lite då. Då har vi ju upp till egentligen bort från kvalplatsen och nedflyttningssträcken, så är det ju faktiskt 4 poäng då. Så är det, fy fan. Ska inte tänka på det. Nu ska jag försöka njuta så mycket jag kan av det här och hålla stenhårt på Häcken. Vid 21.00 så kommer vi vän Erik hit. Vi ska, åka runt lite i bilen, vi brukar göra det ibland. Vi ses inte jätteofta nu för tiden, så jag känner väl att jag måste göra någonting annat än att sitta här och kolla fotboll på dagarna. Så jag kommer att i slutet av matchen gå ner och reagera sista delen i bilen då tillsammans med Erik. Så väldigt speciell video idag, ber om ursäkt för det, men det är supportkanalinspelning och lite annat som har sabbat att vi skulle sitta här och reagera på den matchen istället. Men det är som det. Och inte nog med att det är en konstig video, jag ska nämligen käka min tikiliki masala som jag gjort själv. Fixa matlådor nu för tiden, hörni. Man har blivit vuxen. Otroligt. Tillsammans med curry så är det här det bästa Indien har tillverkat och skapat. Men det bästa som har tillverkats, hörni, det är mjölken. Alltså det är helt sjukt. Alltså folk som inte gillar mjölk. Jag ställer mig den frågan varje gång jag tar en klump. Hur fan är det möjligt? Det är så fucking gott. Jag har druckit det sedan jag var liten. Och nu kommer Rygaard med 2-1 målet. Rygaard, är det allsvenskans bästa spelare eller? Herregud, vilken lirare det är. Vilket avslut. Där firar vi med en till tugg av Tiki Masala. Nej, han är sanslös alltså. Han är ruggigt jävla bra. Snygg också. Otroligt. AIK, kolla på det här. De fyller på. De lägger inte in en spelare i straffområdet. Nej, de har 5 stycken inne där. Vet du vad det skapar? Det skapar lite oro i backlinjerna. Hammarby. Trots att man är i misär så finns Bayern där och tröstar den. Rygaard. Kom igen, Degen. Degerfors! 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 Vi ligger inte sist längre. Man har blivit en sån supporter nu som måste hålla på att sina bottenkonkurrenter tappar poäng. Åh, vad smart. Oj, oj, oj! Vilket mål! Det är mamma! Det var snyggt! Men shit! Nej, men herregud!
Rygaard, I say it again, Allsvenskans bästa spelare. Vad är det för mål? Det är årets mål. Nej, det är det inte kanske. Det kommer det inte kanske inte vara, men alltså allvarligt. Kolla. De kör solo här. Pass. Affiff. Ja, det är bara applådera. Jag hade applåderat om det där var vilket lag i Allsvenskan. Ja, det kanske inte, men det finns två lag jag inte hade applåderat åt, men alltså det där. Ja, men allvarligt, vad är det för mål? Ja, det där är årets snyggaste hittills, 100%. Finns inget som slår där, kanske Degerfors. Men allvarligt talat alltså. Det som gör det extra snyggt är att det är bara de som kör väggen. De kör väggen, inte en gång, inte två gånger, tre gånger. Nej, Rygaard, bäst i serien. Sanslös spelare, alltså han kan inte vara kvar. Han måste lämna till laget helst. Nu har de problem. Men skjut då! Det har han gjort innan i Allsvenskan också. Håller i bollen i en timme, skjut. Han skulle ju aldrig göra det där till exempel på samma sätt. Oj, också klack. Det här kan bli snyggt, och så bortre. Bortre sa jag. Kommer det. Åh, oh, icke räddning. Kolla bort så här. Åh, oh, synd för hans del. Nej, ja, men för matchen skulle det vara kul om Göteborg fick in en balja här. Men då är jag väldigt så här i nutid. Blir det 3-2 och de gör 3-3, då hade jag ju inte sagt samma sak. Men jag lever för nuet va. Då vill jag gärna se ett mål här för Göteborg. Så det blir lite spänning i det i alla fall. För nu känns det som att Häcken kan spela sitt spel på ett väldigt lugnt sätt. Det kommer de kunna göra sen också i och för sig om de skulle få in en balja. Får de in 4-1 här dock, då är det ju slutspelat kan jag säga. Då är det bara att stänga av. Men du måste lära dig skjuta, Sonko. Han skjuter ju inte. Fan, en 18-åring, han måste, det är väl de som är ivriga. Det är de som bara drar på. Så hade jag varit i alla fall, jag hade skjutit på allt. Rygaard, vad är det för namn? Ah, jag älskar mig själv alltså. Jag är dålig på mycket, jag är bra på lite, men alltså jag är skön. Yeah. Oh, vilket läge. En halvtimme kvar och Erik, ja, jag hinner nog se matchen. Han brukar vara lite sen, så jag hinner nog se hela matchen. Ja, det blir ingen guld för Häcken, men de är inte dåliga. Han löser det. Kolla skottet nu. Oh. Oh, nu är de återförenade, de tre mittfältarna. Det här är ju konstigt i så fall. Vi behöver inte zooma in, vi ser ju på första läget. Jag vet inte fan hur det där räknas. Ja, det skulle jag också säga. Hade jag varit domare, hade jag fått skriva reglerna, så är hans i hans. Så jag, det där är straff. Men sen enligt reglerna, jag vet inte. Det är en onaturlig rörelse det där. Det där kan för fan inte räknas som att han styr upp det på en kroppsdel. Det går inte. Säg bara hans i hans. Då behöver du inte tänka så här. Vad var det? Nuddar den på ett onaturligt sätt? Eller vad hände där egentligen? Då är det bara att ta den. Men vad gör Abraham? Det är fucking Hammar. Han är världens snabbaste mittback. Dålig chip av Bergen. Han borde ju läsa av den här situationen lite bättre i det läget. Här kommer Markovic, världens bästa spelare. Fin boll. Salmonsson slår in bollen. Till vem? Jo, för att svenska bästa spelare. Rygaard. Ja, men titta det där. Larsis till Sonko. Sonko som inte kan skjuta. Passar, en jättedålig passning. Sonko har problem. Sonko har riktiga problem. Han har skottsjuka. När man inte vågar skjuta. Man är mer rädd att missa än att lyckas. Fan vad jag snackar idag alltså. 2-0 Värnamo. Ja men Bayern för fan. Ja, jag är inte den som ska snacka, men se mig som en neutral expert nu. Bayern, vad fan håller ni på med? Ni är värdelösa. De har ju problem med Värnamo. Sen Värnamo kom upp förra året så har man ju faktiskt inte vunnit eller ens kryssat mot dem. För då drar ju inte Bayern ifrån, utan då ökar ju chansen att AIK kan klättra upp. För skulle Bayern vinna, då drar de ifrån lite mer. Så ja, Sonko! Gör man! Sonko Sundberg. Han skjuter bara, som ingen annan. Jag kan väl säga så här, alltså, Göteborgs sits absolut, sett i placering och poäng och sådär man har tagit. Inte jätteattraktivt, men jag tycker i alla fall att de visar en kurva som är positiv. Och här är det 3-2 målet som kom! Var det Karlén? Det är min favoritgubbe i Göteborg, jag tycker han är sanslös fin spelare. Det var inte många som sa efter Häckenmatchen, men jag i Svenska Cupen, men jag har stått fast vid det. Jag hade inte tackat nej till en sån spelare i laget, faktiskt. Han må vara en bonde, men en bra sådan. Nej, förlåt, alla ni som bor på landet, inga bönder, men det låter som att det är det. Just vad tippar jag den här matchen? Jag tippar ju 3-1. Håll det här nu! Kom igen, jag tippar 3-1. Stod mellan 3-1 och 4-1. Så, ja, blir det 4-1. Då kommer någon rockig ut. Och det är ju Erik. Han ska jag möta upp snart. Han kan få en smäll.
eller två. Fast ska vi köra lite mer andra halvlek-videos? Det vill säga att jag kör lite halvtidssnack när det är halvtid i början och sen så kollar vi andra halvlek tillsammans. För då kan det bli så att vi kollar lite mer, som i lördags till exempel när jag inte gjorde... i mitt snack också. Kommer någon att förstöra. När jag inte gjorde någon reaktionsvideo på BP Sirius bland annat, då kan man ju göra så att istället för att reagera på hela matchen, som jag inte riktigt pallar när det är en sån typ av match, så kan jag köra andra halvlek så det vill i alla fall få se någonting utav de matcherna. Det kan ju vara ett alternativ som inte jag har tänkt på. Men då kan man ju också, när det är de här två lördagsmatcher till exempel som inte är jätteattraktiva, så kör man andra halvlek på båda. Det kan vara en idé faktiskt. Då kommer Abdallahi. Missar den. Riktigt bra jobb av Kalén där som visar karaktäristisk stil att bryta framåt. Kalén, hörni. Allsvenskans topp 5 defensiva mittfältare. Vad har han att konkurrera mot? Samuel? Okej. Är det en stor plan? Du menar att det här är en större plan än någon annan? Det är ju fusk i så fall. Kommer Larsen, som heter satte som kapten. Jag sätter Besara istället. Det var det största misstaget jag har gjort i mitt liv, att sätta han som kapten i fantasy. Och ens har han i fantasy. Det är ju det som är sjuka för första hand. Alltså. Dabo är också en personlig favorit. Föredrar Dabo framför Sonko faktiskt. Jag tycker Dabo, det är inte bara hans namn, utan det är någonting med hans pannband också som är skönt. Nu börjar jag gå över styr. Alltså mitt snack börjar faktiskt börja snea nu. Och det är ganska ofta det gör det. Det är rött kort på Gravius i 92. Aj. Ja, då, alltså får Varberg in en balja, då kommer man gå under stenen alltså. Spelat över 100 matcher i högsta ligan i Danmark och svarat för en hel del fina grejer där, men att han skulle bli så här bra, det var nog inte många som visste inför fjolårssäsongen. Men vad fan, man kan ju vara en medioker spelare i Köpenhamn och komma till Allsvenskan och vilket lag som helst och vara helt dominant. Det är ju sån otrolig skillnad mellan danska och svenska lag. Norska i alla fall, jag skulle nog säga att norska lag också är bättre. Alltså Bode Glimt till exempel. Jag vill gärna se en match mellan Häcken och Bode Glimt, för att det är två väldigt bollskickliga lag och sådär. Så Köpenhamn är ett steg framför tycker jag. Norge och Sverige lite mer jämna, fördel Norge. Finland, ja, de kör vi över hyfsat lätt samtliga lag i Allsvenskan tror jag. Och Island. Och det är därför videon också kommit ut lite senare, för att jag hade lite sväng med Erik. Så den här kommer kanske ut en timme, en och en halv senare än vad jag tänkte. Så ja, förhoppningsvis innan 12, annars blir det ju problem. Dabo har skjutit i mål! Dabo kan det här med att skjuta, Sonko. Se och lär, Pontus Dabo, en applåd. 52 år gammal. Fan vad gullig han är alltså. Vilken kille. Pannbandet. Vi är från Hisingen. Från Hisingen. Hur fan kan vi vara stolta att vi är fucking det. Jättefint av Simon här också som passar tillbaks. Det hade ju jag skjutit, men han passar. Alltså det är så klass. Och så blir det 4-1. Ja men okej. Okay! Jag får inte ha något rätt längre. Jag var så jäkla bra där i början. Första omgången satte jag 2 av 8. Det låter inte så attraktivt, men ändå 2 rätt resultat. Någon omgång satte jag 3 av 8 också. Men nu är jag som vet det fan senast jag satte bett alltså. Jag satte ju inte att Bayern ska förlora mot Värnamo i alla fall. Det är en sak som är jävligt klar. Med tanke på Bayerns säsong, hade de har dubbelt så mycket, det är ju skrämmande alltså. 5 och 3. Åh, det är så fint! Och det är jätteräddning från Pontus Dahlberg! Och det är passning! Och det är Traoré! Skytteliga vinnarna kommer det bli säkert. Och det är Dabo som gör ett... Ska jag bli kommentator eller? Tänk att höra det där, ni sitter och kollar på den här matchen. Så hör ni en liten Gracie som skriker sådär. Shit, vad dåligt. Bra Pontus, jag tycker Pontus har gjort en bra match. Släppte in 4 mål, men det är en bra match man. Ja, men då får jag tacka så jättemycket för mig. Det kan bli så att det blir lite mer mål här. Det känns ju som att en kontring för Häcken kan resultera till 5-1. Känns som något läge här för Göteborg kan resultera till 4-2. Vad jag har sett, Häcken är välförtjänt av denna seger. Kanske inte med 4-1, får väl lite att ta i. Men de är värda 3 poäng. Göteborg tycker inte det ska deppa ihop. Häcken borta är den tuffaste borta matchen tillsammans med Malmö. Grattis till Häcken, Göteborg. Ni kommer att klara er undan bottenstriden, det kan jag lova er. Det finns sämre lag i den här serien. Klart slut.